Så vad säger man då till en sån som Jesper? Alltså, nej, det är svårt. Jag sitter inte med något skript här nu. Jag försöker liksom extrahera ur hjärnan lite så här. Hur tackar man? Hur tittar man tillbaka? Hur refererar man det så att det någonstans makes sense? Men det här har ju inte make sense egentligen någonstans. Om man bara börjar sedan 2013 när jag tror det var, jag kollade på något Twitch-stream och jag tror att det var en JV på den streamen som hade joinat kanske efter en sida för mycket en varm sommarkväll 2013 och pratade om att på public då egentligen att Fnatic kanske ska ta upp oss och det började läcka lite för att vi kollade på JV och hans lag då. Men jag var inte riktigt så övertygad för vi tänkte liksom ska vi gå internationellt och vi fortsätter med de här danskarna. Men det blev ju faktiskt så att JV och hans lag kom in i Fnatic. Och vi tittar nu tillbaka på vad? 8-9 år. Och inget, helt ärligt, av de 8-9 åren hade ju varit möjligt utan en Jesper. Och inte bara Jesper då, ålder vad? 16-17 år. Men Jesper hur han har liksom transformat och förändrat sig och förbättrat sig och på alla sätt och vis hållit lågan levande. Och en låga som har sprutat svart och orange sen den dagen. Förvisso en liten detour i Godsend, vilket jag tror var bra för oss alla på ett annat sätt. Men om jag tänker i min roll som är någon som ska liksom hitta ambassadörer, kaptener, lagkamrater som ger hopp och ger liksom en ny form av professionalism till framtiden. En ung spelare kan titta på, jag vill vara han. Då är det svårt för mig att tänka att det finns många bättre än en sån som Jesper. Sen har vi haft våra duster. Vi har inte alltid sett på världen på samma sätt. Men än en gång, de här 10 åren, 9 åren, det är ju liksom extremt mycket till grund av hur Jesper är som människa och som en arbetare och som en lagkamrat och som en ambassadör för ett företag som Fnatic. Och med det sagt, ett riktigt jävla stort tack för allt. Finner inte alltid orden som jag hade kunnat vilja finna, men jag vet också att jag kan få många möjligheter framöver. Kanske på servern, och då är det inte jag utan då är det vårt framtida lag som kanske kommer antingen bli hittad av JVs crosshair eller kniv, eller förhoppningsvis vice versa i vårt fall. Men vad jag vet oavsett är att i livet, i CS, i e-sporten, överlag så kommer det lösa sig hur jävla bra som helst för JV. Och än en gång, om 20 år, 30 år googlar man Fnatic CSGO, Fnatic Counter-Strike, Fnatic, då kommer JV vara en av de starkast lysande stjärnorna. Och tackar ödmjukast än en gång. Och ja, det är en lillebror jag aldrig haft som jag är riktigt nöjd av att få lära känna och förhoppningsvis fortsätta jobba med på ett eller annat sätt framöver. Så tack än en gång. GLHF.